Ja, men det är klart man tänker ju en gång extra när man blir äldre. Man har folk runt omkring sig som dör. Man har själv haft några close calls. Det är så en jäkla liten grej som kan göra skillnaden på att ditt liv potentiellt sett är i fara. Så fort du lämnar marken så är det ju game on. Så man börjar liksom i... Det går ju inte att klättra om tankarna är någon annanstans. Bara sätt handen där, sen nästa fot där och sen nästa hand där. Det kanske sitter, det kanske inte sitter. Men börjar du ens för en sekund tveka, hej då. Adjö. Och så vidare. Det finns ett ställe i Sverige som har klättring i världsklass. Bohuslän. Den röda graniten med sina långa sprickor och skrovliga väggar lockar klättrare från hela världen. Ja. Halvtimme senare. Said Belhaj, Anneli Pompe och Matilda Söderlund träffas för att under några dagar klättra lederna som finns här. Men den största frågan är, var är bastun? Said är uppväxt med Bohusgraniten runt hörnet och han lever för att klättra. Han tillhör världseliten och det finns nog inte många platser runt jorden där han inte har klättrat. Ja, någon god ståstart. Varför gör vi detta? Vi vill ge en bild av Sverige som kanske inte alla känner till. Och jag har tampats med det här i alla år som jag har klättrat. Att folk, ska de klättra, då åker de till Tjotahejti. Fan, det här ligger precis runt husknuten. Du behöver inte åka så långt. Varför gör du det? Bohuslän i synnerhet och Sverige i allmänhet. Fantastiskt. Det är en sån jävla tågkast. Kolla uppifrån. Kommer ni eller?
Tjena! Det blir kul att, du vet, nu efter att ha klättrat själv här och spacet ut, klättra med Anneli och Matilda sen. Dela energin så att säga. Men det är liksom riktig klättring på den. Ja. Det är inte så att du bara kan tjoffa in ett handjam och bara du kan lägga av, utan det är ju... Matilda Söderlund, yngst i gänget och enda tjej i världen att ha klättrat en led med svårighet 9A. Hon driver eget klättergym i Stockholm men reser världen runt för att klättra de mest utmanande lederna. Anneli Pompe, hon har världsrekord i antal höjdmeter under samma år. Hon dök djupast och klättrade högst. Det hade varit jättefräckt att få fridykning och klättring i samma bild. Självklart. Hon har bestigit Mount Everest och klättrat Seven Summit, det högsta berget på varje kontinent. Samtidigt så har hon också haft världsrekordet i fridykning när hon dök 126 meter i ett enda andetag. 3 av Sveriges mest rutinerade klättrare återvände till platsen där allting började. Ja, men jag är nästan i den. Först ut är granitbiten, en given klassiker. Nu gick vi fel. Vi har missat någonstans stigen. Det ska inte vara en sån här jättehöjning, men om ni står kvar här så ska jag gå tillbaka lite och kolla dit. Jag ska kolla här en gång till. Jag trodde inte man kunde gå fel här. Men... Här kör vi! Så den gode pole stake. Ja, men det är ju lite nervigt liksom att gå på trädklättring, för då är det ju bara att du har en liksom vägg framför dig utan några bultar eller någonting. Du kanske ser lite krita, men annars är det ju bara liksom helt fri i att klättra det som du vill och lägga säkringar som du vill eller där det ens går. Okej, så man börjar liksom i... Där lite vid sidan. Härvan typ. Ja. Upp på hyllan, Ja. fortsätta upp i sprickan. Ja, just det. Och det här är en sån jävla god size. Den här lila. 0,5. Den och gul. Dänger du in såna då vet du att det är stämning. Det är en helt annan känsla än att klättra sportklättring då du liksom har bultar och vill du sätta dig och stanna, då är det ju inget problem att göra det. Medan på trädklättring så är det ju liksom så fort du lämnar marken så är det ju game on. Här gäller det bara att hålla sig så jäkla lugn. Vara metodisk. Kunna liksom se en helhet på något sätt. Som både det som du håller på med men också leden i sin helhet. Så då behöver man vara lugn, för att så fort du blir stressad då får du tunnelseende och då börjar du fippla runt med allt möjligt. Och börjar du dänga i lite för många sådana här däremot, då vet du att ditt liv potentiellt sett är i fara. Och du har lagt alla dina sådana på raken, då vet du att du säger som Serafim Svensson i Tintin. Serafim sa jag till mig själv. Ditt liv är i fara. Säkring klar! Säkring klar! Jag klättrar! Last night it was snowing, and suddenly I felt like I was going backwards. Men klättringen i Bohuslän är ju unik ändå, får man säga. Det är ju väldigt, väldigt bra klättring på granit. Och det är ju känt, det är ju världsklass på just trädklättringen i Bohuslän. And everything we say is impossibly backwards. Det är en livslång kärlekshistoria på något sätt som inte verkar dana. Det är alltid en speciell känsla att komma hit. Oavsett om man har varit i världen så är liksom Bohuslän har ju en speciell plats i hjärtat så på något sätt. Och det är ju naturligtvis den här kombinationen då av den här graniten som vi har här, färgerna, havet, landskapet. Ja, vad behöver man mer egentligen i livet? Det är liksom ganska så komplett.
det är en väldig variation på klättringen här. Du har allting från sprickklättring då, av världsklass till väldigt bra bouldering. Du har väldigt bra sportklättring. Du har egentligen leder för alla årstider. Man kan klättra här på vintern, vi klättrar här mitt i sommaren. För mig är ju klättring, det är ju först en sorts konstart och en sorts andlig practice. Hur klyschigt och fjantigt det än må låta så är det ju det är liksom. Det är ju man infinner sig ju ett tillstånd som är borta för ens vardag och borta för det intellektuella tänket som är någonting helt annat. Och det är ju det som gör klättring till något unikt. Jag menar, frågar du till och med någon som sån här new age-ledare som Eckhart Tolle, han säger också, ja men klättring, det är the power of now, då är du liksom i stunden så. Vad har du gjort för att förtjäna det här? Vi har klättrat idag. Ja, det har vi faktiskt gjort. High five på den du. Liksom i dagens samhälle där allting går så snabbt och det är mycket jobb och bara att komma bort från kanske så stress och jobbrelaterade grejer och bara få vara liksom här och nu har ju varit jätteviktigt för mig under hela mitt liv eller sen jag började klättra. Alltså allt ifrån när jag gick i skolan till när jag pluggade på Handels, då var ju det min liksom tillflyktsort där jag bara var fri från all liksom stress och press. Är det mangoraja där i flaskan nu? Jag skiter i om du klättrar i stora berg eller jag klättrar upp på tillräckligt bra. Ja, men inställningen är densamma. Det finns en annan dimension av varför vi gör det och de här platserna. Vi är intresserade av människor, vi är intresserade av andlighet, religion, kultur, mat, platser, stories, allt det här. Och då vibbar man ju liksom. 1000 Star Hotel. Jag har hängt lite med beduiner när jag bodde i Egypten. De sa alltid det, med väldigt egyptisk dialekt. 1000 Star Hotel. På 1500-talet var Bohuslän norskt. Men i och med freden i Roskilde för ungefär 350 år sedan så kom Strömstad att tillhöra Sverige. Idag så känns det som att delar av västkusten nästan har blivit norskt igen med alla sommargäster som kommer från vårt grannland. Under århundradena så kokade Skagerrak av sill. Den stora sillperioden varade fram till början av 1800-talet. Det hårda fisket tärde på resurserna och idag så är det bara ett par större industritrålare som kan livnära sig på fisket. På Smögenbryggan så har fartyg lastat och lossat fisk och gods i århundraden. Idag så är det mer en pittoresk fond för butiker och restauranger. Det kanske är dags att göra det som vi har försökt undvika nu ett helt klätterliv. Och det är ju att klättra på Smögenbryggan. För 900 miljoner år sedan så bildades Bohusgraniten långt ner i jordens inre. Bergarterna smälte, trycktes samman och pressades upp genom jordskorpan som ojämna tänder.
Inlandsisen formade landskapet och den eroderade gnejsen gav vika för den hårda graniten. De bultarna är ju satta på 90-talet. Garanterat inte titaniumbultar. Saltvatten med helt rostiga liksom. Kolla va. Ja, you gotta love it. Jo, jag berättade för mamma att jag skulle hit och klättra och träffa Said igen. Och då sa hon att när ni var på dagis så kom hon och skulle hämta mig och så tog dagisfröknarna henne åt sidan och så sa de att jag är hemskt ledsen men Anneli och Said har klättrat upp på dagisets tak. Och mamma var, det är väl inget märkvärdigt, hon klättrar ju på allt. Så jag tror det börjar väldigt tidigt. Jag har försökt att leva ett vanligt liv. Det gick inte, jag kunde inte. Nej, det fanns något som drog mig ut i naturen igen. Men jag har aldrig längtat till tryggheten på det sättet. För jag har en trygghet mer inuti vill jag tro. Jag behöver liksom inte omge mig med så mycket rutiner och sånt där. Rutiner tycker jag låter mer tråkigt. Ja, jag har ju egentligen inte bott någonstans fast på de här 20 åren. Jag har ju försökt leva något sorts vanligt liv och skaffat en lägenhet och sånt där. Men det har liksom aldrig riktigt varit någon poäng för jag är ju aldrig där. Utan jag har försökt leva så fritt som möjligt. Så man bor ju där man är för stunden så att säga. Och det kan ju vara allt från ett tält till en skåpbil, till en grotta, till hemma hos någon kompis, till något hotell, till en lägenhet. Och allt däremellan. Den uppenbara fördelen är ju att man är liksom inte låst till någonting. Utan man kan när som helst sticka iväg och skapa sig ett hem liksom. Där man är. Och det kan ju vara liksom man tar sig ur sin komfortzon men i slutändan så blir det ju där också en sorts rutin. Att liksom försöka förhålla sig till människor och platser och försöka hitta sig själv lite grann i det där. För att om du ser på hur jag ser ut, jag har ju liksom aldrig, jag hör ju inte hemma någonstans egentligen. Till och med när jag var ute och sprang här på Smögenbryggan i morse, då var det ju några gubbar som liksom, vem fan är den här utomjordingen? Hur har han hamnat här? Och det är ju samma sak med Marocko, inte ens där smälter jag in. Så att då får man ju liksom försöka hitta ett sätt då. För att jag vill heller inte vara en sån här alien som är bara skum, utan man vill ju kunna prata folks språk och där har ju också språk varit en stor grej i mitt liv, att man liksom försöker, nu pratar jag kanske 6 språk, men kommer man till en ny plats så försöker man lära sig lite fraser och några ord och försöker connecta med den platsen som man är på. För annars är man ju bara en turist i slutändan och det är ju rätt tråkigt egentligen. Jag har högerfoten då. Men kanske hälen först och sen... Sen lyfter. Ja, så. Bra. Så kommer du ihåg. Ja. Snyggt. Snyggt. Kom igen. Ja. Yes. Yes. Jag blir gravt olycklig att vara inomhus längre tider och sitta still. Det finns inte. Och det är nog något som jag har tränat mig till också. Man blir ju van att vara utomhus. Och då känns det konstigt att vara inne och sitta still. Jag känner mig instängd. Jag har alltid varit väldigt intresserad av buddhismen som filosofi. Därför att där handlar det mycket om när allt är ju föränderligt. Och när vi försöker hålla tag i någonting, det är då vi blir olyckliga. För att det kommer ju förändras på något sätt. När man liksom berättar om vad man gör sådär, och hur man lever och bor, så jag tror nog att folk först tycker att men det är ju charmigt, och sen så tycker de ju liksom att det där verkar ju rätt flummigt egentligen. Och framförallt då att men jag skulle aldrig kunna leva sådär, för att folk vill ha den tryggheten och den där punkten. Och tittar man på Sverige till exempel så är ju folk väldigt mycket om sina fräscha, ljusa, minimalistiska lägenheter. Men vad hade de varit utan den? Ja, då är det ju en del av deras identitet. Jag har ju inget sånt. Jag har ett lager liksom i Hisings Backa som ger mig rachen varje gång jag går dit. För att det är så jävla mycket grejer, men
allt är ju ett livsval. Jag menar, jag skulle ju kunna idag byta det här och liksom hyra något place här om det nu skulle vara så. Men det har liksom inte blivit det. Allting har ju sin tid. Man kan ju liksom inte... Det där blir ju ingen utmaning längre, utan det roliga är ju kontraster och att göra liksom lite små förändringar. Ja, men nu har man kört det här i 20-30 år. Nu gör vi någonting som är lite annorlunda. Men klättring kommer ju alltid vara den röda tråden i slutändan. يا مرحبا وفلاني يا مرحبا سوداني يا مرحبا وبمبراوي يا مرحبا وحساوي يا مرحبا والسوداني يا مرحبا ولادي منقا مرحبا ورادي برنو مرحبا والله يا سيدي مرحبا. Ska vi se om vi lyckas scouta den inne där inne. Den röda graniten är kanske mest känd för sin användning som gatsten. Här bearbetades graniten för hand och såldes sedan över hela världen. När industrialiseringen ersatte hantverket försämrades gatstenens kvalitet och båtlaster av sten returnerades. Det, tillsammans med depressionen i början av 30-talet, blev slutet för stenhuggarnäringen. Men det är nog ingenting som klättrarna tänker på idag. Den är ju ganska hög, så att man får verkligen veta vad man ska göra här, för det är inte riktigt läge att falla där uppe. Det är lite för farligt. Men det är klart man ska vara fokuserad när man ska klättra, om det är lite farligt. Jag och Robin har en gemensam vän som heter Shirring Sherpa. Och han sa till mig en gång på bästa Sherpa-engelska: Anila, fear in the mountain is very, very danger. You better use respect. Ja. Som den här borden till exempel. Ja, det är klart du kan köra ground up. Bara döna på här som en galning, men så kommer du precis till slutet och så ligger det ett löv där. Du har en jädra massa bös på toppen. Och så bara glider du av och tror att allting är safe. Hej då. Ja, men det är klart man tänker ju en gång extra när man blir äldre. Man har folk runt omkring sig som dör. Man har själv haft några close calls. Känner du att du har en, eller? Ja, nu kör vi. Så fort man går på väggen så hamnar man ju i det här fokuset. Det är ganska cool liksom, känsla att det blir direkt det här switchet i huvudet. Att man är bara, okej, nästa move. Det är så jäkla liten grej som kan göra skillnaden. Och att ditt liv potentiellt sett är i fara. Det är en risk att vara i bergen och i havet, men det är en jättestor risk att jobba på kontor och sitta still också. Man kan ju skada sig på olika sätt och bli lycklig och olycklig på olika sätt. Mitt första minne av Said, då läste jag om honom i Bergsport. Då var det någon intervju med honom där han sa att han var på någon led och körde on-site. Och då hade han bara droppat, liksom, fallit och tagit ett stort fall bara för att säkert skulle liksom vakna till liv. Ja, men det är ganska talande för Said, skulle jag ändå säga. All in, no regrets, bara köra på. God morgon chefen. Ja, det ser vi gott. Väldigt bra. Jag ligger här och försöker fundera på om det är värt att gå upp idag överhuvudtaget. Om den här dagen, men sen så insåg jag att det är ju nationaldag, så okej. Något får vi hitta på. Trollskog nästan. När jag var 12 år så satte jag mig ner framför datorn en dag efter skolan och så skrev jag ner en lista på mål som jag ville nå i klättring. Och det var då, först skulle jag vinna Sverigecupen för juniorer, sen skulle jag vinna
nordiska mästerskap för juniorer och vara på pallen i Europacupen. Och så var det då 10 mål där det högst upp var VM-final. Och sen finns det lite leder längre bort där också från där vi stod. Och då 10 år senare så hade jag ju nått alla de där målen. Och ja, klättringen här är ju ibland världsklass. På ett sätt så vill du safea, för du vill inte slarva. Samtidigt så börjar du safea, då klättrar du liksom inte, då ger du inte allt. Då finns det inte chans. Du måste bara ge dig hand liksom. Det kanske sitter, det kanske inte sitter. Men börjar du ens för en sekund tveka i det movet på något sätt med din kroppsposition eller hur du liksom committar in i det movet, hej då. Adjö. Börja om från början, din idiot. Allt det här som du lyckades klara den här gången, det måste du göra igen då. Allt eller inget. Så det är bara dra iväg ett jävla vrål ut över nejden och så bara nu jävlar. Och sen är det a muerte som vi säger, mot döden liksom. Min liksom relation till klättring bestod ju mest av att träna och tävla under 10 års tid. Och liksom hade inget fokus på att klättra ute eller vara ute i naturen. Utan det var bara vara inomhus, träna för att tävla. Jag tror jagar man bara en prestation så kommer man någonstans till en punkt då det i alla fall för mig blev en stor tomhet i att bara jaga liksom nästa stora grej. Och att det blev väldigt mycket press som jag satte på mig själv. För att det handlade ju mest om att bara prestera. Jag älskar verkligen att klättra. Och att få pusha mig själv fysiskt och mentalt och lite se hur långt jag kan ta det. Men med en helt annan inställning än vad jag hade mot när jag tävlade. Den bästa bergsupplevelsen jag har haft, det är såklart Mount Everest. Det var ju liksom min stora barndomsdröm. I 20 år har jag drömt om det här berget. Så att det var som att möta en idol. Bara varje morgon liksom öppna tältduken och så där är det. Det var nästan, ja men det var overkligt var det. Så i viss mån försökte jag liksom nästan ta ner storheten för att kunna hantera den. Det var så stort för mig att bara vara där. Men sen också efteråt, alltså när någonting är så stort och så viktigt och man klarar det, så blir det ju en minst lika stor tomhet efteråt. Det var ju jobbigare att komma ner från Mount Everest än att gå upp. Liksom. Det var jobbigare de 2 åren efter.
när inte Everest fanns kvar i viss mån. Så det fanns ögonblick när jag önskade att jag inte bestigit Everest. Jag hade hellre haft det kvar som en dröm, ett mål. Jag frågade andra människor och klättrare och äventyrare, men vad gör jag liksom med den här tomheten efteråt? Och det var faktiskt Ola Skinnamo som gav mig ett väldigt bra råd. Och bara låta det vara. Och acceptera det för vad det är och liksom inte försöka förtränga det. För det gjorde jag först. Jag försökte fridyka och det gick inte. För det var som att huvudet var kvar i bergen och försökte jag fridyka med kroppen och det funkar liksom inte. Och jag har mött många människor som också upplevt samma tomhet och reagerat med att försöka förtränga den genom att fylla den med annat. Kanske fler berg eller farligare berg eller mera upplevelser. Eller alkohol eller mat eller jobba för mycket eller träna för hårt eller vad det nu kan vara. Så jag tror att det kan vara bra att våga stanna i det som är lite jobbigt. För där möter man med något annat lite djupare. Och innan Mount Everest gjorde jag en jättebra grej. Jag satte världsrekord i fridykning till 126 meter. Och det var liksom en del i ett stort projekt att bli högst och djupast bara för att jag älskar att träna. Och det är inget speciellt rekord, det är bara att ingen annan håller på med de här 2 roliga sporterna. Fridykning är ju lite raka motsatser mot berg, men det är samma upplevelse av frihet och närhet till naturen. Och det var faktiskt så att fridykning också började med att jag såg fridykning, för jag såg filmen Det stora blå. Och då ville jag vara den där lilla personen som försvann ner i Det stora blå. Och pappa höll redan på med fridykning, så det verkar ju på något sätt normalt att människor försvann ner under ytan och var borta ett tag. Så jag tror att till viss mån att det man växer upp med faktiskt verkar normalt. Ja, men jag har alltid varit fascinerad av djupet. Precis som Anneli, jag menar, Le Grand Bleu satt i sina spår, bland annat. Eller det gjorde jag väl på vem som helst. Det finns nog ingen som inte blir påverkad av den filmen. Men Anneli har ju sagt att alla kan träna sig till att hålla andan i 3-4 minuter. Ganska så enkelt och snabbt. Det låter ju... Ja, jag ser fram emot att bevittna det, för jag är otroligt dålig på att hålla andan. Så det är ju väldigt intressant om det faktiskt stämmer. Det är ju liksom ett move som är hela bollen. Hela bollen. Ja. Ja. Kom igen. Kom igen. Ja, det är långt ifrån. Det är fett långt. Ja. 2, 1. In. 1, 2, 3, 4. Ut. Annelies element är både hav och berg. Hon trivs lika bra på båda ställena. Så varje gång du andas ut, försök att slappna av lite mer. Det är dags för Said och Matilda att fridyka. Men först lite andningsteknik. Får jag ställa en fråga? Absolut. Min vilopuls är ganska hög ibland. Det är okej. Ja, men bra. Så Jag trodde jag närmade mig en hjärtattack, men okej, så var det. in genom näsan. Ut mellan läpparna. Och sen hålla andan. Enligt Anneli så finns det 3 faser för att bli riktigt bra på att hålla andan. Den första heter avslappningsfasen. Sen kommer mellanfasen, där de första andningsreflexerna känns som ryckningar i magen. Och sen den sista, kämpafasen.
Och då gäller det bara att ha viljestyrkan att fortsätta hålla andan. Jag tror att man kommer kunna hålla andan kanske 2-3 minuter minst på land. Sen så fort man rör sig under vattnet då kommer ju vattenbanan in också. När man rör sig kan man släppa mer syre så det kan vara lite svårare att få lång tid under ytan. Men på land så är det inga problem. Och när det börjar rycka så där i magen så händer en fantastisk sak i era kroppar. Mjälten släpper nämligen ifrån sig röda blodkroppar. Så du får mera syrebärande röda blodkroppar i blodet. 3, 2, 1, andas ut. Jag trodde att hon snackade ren och skär skit när hon sa att du kommer kunna hålla andan mer än 3 gånger så länge än vad du har gjort tidigare. Härligt. Ja, det var fruktansvärt. Bra jobbat. Men kom ihåg också att ni har 1 minut handikapp för att ni har frukost. Eller jag vet inte om du har frukost. Nej, jag har inga handikapp. En minut i handikapp. Ja. Ja men 2:30, 2:50, Ja. 2:40. Ja, det är jättebra. Mer än 2 minuter i alla fall. Så länge har jag aldrig hållit andan. Inte jag heller. Bra jobbat. Så ni har båda 30 meters djup i er liksom, med den här handhållningen. Alltså, sen när man rör sig i vatten så vill man ju röra sig så långsamt som möjligt för att spara det syre. Det som många tycker ser ut som extremsport handlar egentligen om lugnsport eller kontrollsport. Att man är så lugn och kontrollerad att man kan hantera allt det där som händer omkring en. Vad har du för vilopuls? När jag fridök, 20 slag i minuten. Nej! Så jag dök som en säl. Oj. Ju djupare man dyker, långsammare slår hjärtat. För man hänger där nere, då hör man hjärtat som man kan höra. Dum-dum. Dum-dum. Jättemäktigt. Coolt. De senaste åren så har jag verkligen tänkt på det där och försökt hålla andan. Du vet, man sitter och kör bil. Ja, men jag ska hålla 1 minut nu. Nej. Hopplöst fall. Så det var jäkligt fräckt. Jag trodde ju faktiskt inte att det gick att göra det. Och med så kort förberedelse dessutom. Cyklopen, spotta ordentligt. En rejäl loska i varje öga. Ja, jag trodde du tackade. Nej. Jag ligger kvar lite spott så gör det att det där. Lite nervös faktiskt. Gud vad äckligt det här är. Vi tycker vi simmar in till klippan. För att det är väldigt bra att ha något att titta på så man vet vad som är rakt. Sen när vi kommer fram dit, då kan vi börja öva och göra lite neddyk. Så vi snorklar. Och Kul att se liksom Anneli, hennes element så på något sätt. Och kul att se Matilda utanför sin comfort zone. Men alltså jag känner, så som jag lite kan röra på mig känns det inte som att jag kommer kunna liksom simma i vattnet ens en gång. Jag menar, vi klättrar ju för det mesta när vi ses och då är hon ju verkligen i sin comfort zone så att, och jag var väl också lite utanför min comfort zone lite grann sådär. fotkläderna så du inte paddlar liksom. Så vi hoppar i lugnt och fint. Sen simmar vi in till klippan och så kan jag visa neddyk där. All right. Kan du få det lite? Jag tror aldrig jag hade klarat Mount Everest om jag inte fridykt. För där lärde jag mig att andas. Och det har man väldigt stor nytta av på hög höjd. Innan jag fridök så hittade jag tysta retreat. Och där hittade jag ett inre lugn som sen hjälpte mig i fridykningen, som hjälpte mig att bestiga bergen. Och jag kanske inte hade suttit här idag om jag inte hade hittat den mentala träningen och meditationen som gjort att man kan vara lugn när allt omkring en är turbulent. Det finns någonting där nere, så när man har varit där så vill man dit igen. Det är en väldigt, väldigt speciell känsla. Det är helt knäpptyst. Och det flyter i den här blå, mjuka rymden. Och det är en frihetskänsla utan dess like. Ja, jag saknar djupet på många sätt, men jag kan uppleva det bara på grunt vatten också. Men en av de allvarligaste sakerna jag råkade ut för var när jag skulle slå ett nytt världsrekord i fridykning.
så fick jag en lungsqueeze. Så jag fick andningsreflexer på väldigt stort djup som liksom slet i lungorna. Så man svimmar. Och det fantastiska med kroppen då är att den fortsätter att hålla andan. För den vet att den är under vatten. Så när jag vaknade upp från den svimningen så minns jag att jag låg på rygg och jag tittade upp i en blå himmel med vita moln. Och hjärnan tappar ju närminnet när du svimmar på det sättet. Så jag undrar varför ligger jag här på rygg och flyter på vattenytan? Och så kommer jag ihåg och så var så här, jäklar också jag svimmade. Och min nästa tanke var, när kan jag försöka igen? Så jag var lite besatt av djupet. Den halvtama vitvalen Vladimir dök upp i Smögen. Han sågs första gången i Hammerfest i Norge 2019 och har sedan dess väckt uppmärksamhet med sitt nyfikna sätt längs västkusten. Han är troligtvis på rymmen från den ryska marinen som tränat honom som spion. Välkomna. Riktigt tung kyss. Stämningen är fortsatt god i gruppen. Precis. Det var väldigt kul att klättra med dig också. Och få massa bra tips. Förutom att bara klättra. Jag tar inte på mig någon cred direkt. Men allt gick bra. Det är en lyckad expedition. Nu så börjar våra dagar i Bohuslän att gå mot sitt slut. Men det finns ett ställe kvar som vi bara måste klättra. Sjöhälle. بريمة سلطان بي وخيط لي جلابتي والله والله وبنبي واكتب لي والو حتي والله الله سلطان بي بريمة يو سلطان بي نانا سلطان بي